Morning. Good morning. Ah, coffee. Great. Jag förstår att det inte är så lätt. Jag har beställt tid för ett moderskapstest. Jag kan inte gå igenom allt det här en gång till om jag inte är helt säker. Peters test, jag menar Joe Gardners. Jag fattar inte hur han fick fram ett falskt provsvar. Den här gången tänker jag vara med när provet tas. Beatrice has made an appointment today. You're going to do a blood test. Sure. Joe Gardner did it as well, and it proved that he was my son. Oh my God. Joey came to me in New York. I was so happy to see him, I thought he was going to help me. He wanted me to give him a blood sample. So I did. What? When was that? I don't know, it's been a while. Gustav? Huh? Nu har jag pratat med våra jurister om det här med patentet. Ja. Enligt lagen har vi vår fulla rätt att behålla det. Enligt lagen? Vad är det för jävla lag? Vi har köpt det i god tro. Ja, men det var Jespers ritning. Naturligtvis ska vi erkänna Jesper som upphovsman. Med all den ersättning som det innebär. Men patentet stannar här på Remmelein. Alltså, Jesper ville sälja till Dahléns. Gustav, detta handlar om miljoner. Det är orimligt att begära att vi ska lämna ifrån oss patentet som någon slags välgörenhet. Jag menar, vi har ju inte gjort någonting olagligt. Det har inte jag heller. Och ändå så har Dahléns anmält mig för industrispionage. Det förstår du väl att jag måste reda ut det här? Den anmälan kommer att dras tillbaka nu när Peter Henson eller Joe Gardner eller vad han heter har blivit avslöjad. Ja, nu är det i alla fall jag som går ner på Freja och pratar med Jesper. Jag menar, han vet ju fortfarande inte om hur det här har gått till. Men det säger jag det. Att är det så att han vill sälja till Dahléns, då får det bli så. Ja, det går så bra. Tack. Hej. Hej. Du har besök. Tack. Hej. Hej. Jag ville bara höra hur det har gått med allting. Bra. Han försvann så fort jag konfronterade honom med dina uppgifter. Förstod han att det var jag som avslöjade honom? Ja, han förstod att informationen kom från mejlen som han hade skickat. Men visste han att det var dig han mejlade till? Jag är rädd för det. Ja, han tjänar ju ingenting på att ge sig på dig. Och jag är övertygad om att han redan har lämnat Sverige. Jag hoppas du förstår att vi är väldigt tacksamma för din lojalitet. Och jag ska se till att det märks i ditt nästa lönekuvert. Det behövs inte. Det vore bra om du inte talade med någon annan om det. Hur är det? Jo då. Det känns ju konstigt. Verkligt. Tomt. Men jag måste ju fortsätta. Ja, det hade han velat.
Vad är det här? Anja, vad fan har du gjort? Vad är det? Vad är det här för någonting? Du har sagt att du har lagt av! Jag har lagt av. Jaha! Det var första gången. Det blev... Jag var lite för full igår. Och sen... Det var skitdumt, men... Men fan också! Ja, det bara blev så, eller? Ja, men då verkar det inte helt otroligt att det bara blir så någon mer gång. Du fick ju en psykos av den där skiten. Satt i alla jävla Freja på grund. Och så har du gått runt till alla och sagt att du har lagt av. Och jag trodde på dig! Fan! Ja, det var han som lät Alexandra köpa ritningen och hon köpte den i god tro. Det låter helt otroligt. Hur lyckades han lura alla? Katarina lät alla vara hälsa att det är du som ska stå som upphovsman. Med allt vad det innebär av pengar och royalties. Vad säger de? Remeline får den istället för Dahléns. Hur är det med Tony? Han är fortfarande kvar i Köpenhamn. Det är för tidigt att säga om, ja, hur den här behandlingen kommer att lyckas. Jag funderar mer och mer på att pensionera mig. Då kan jag ju vara med honom på heltid. Förresten så är det väl kanske dags för den här gamla gubben att dra sig tillbaka. Men du kommer väl att ta emot din guldklocka? Ja, ja. Guldklocka kan man ju aldrig få för mycket av. Men det är i alla fall skönt att veta. Att det kommer att lösa sig för dig i alla fall. Tack för hjälpen. Jag var nästan säker på att det var Nikolaj som hade stulit den. Tagit sig in i min dator på något sätt. Jag får nästan dåligt samvete, jag anklagar honom. Ja, men säg det till honom. Vet du inte? Vadå? Ja, men Nikolaj är ju död. Va? Död? Varför har du inte berättat att han är död? För att han lever. Han hade ringt Nina. Vet polisen om det här? Nej. Men grabben är ju misstänkt för 2 mord och du har inte ringt polisen. Nej, men jag är ju fullständigt övertygad om att han är oskyldig. Han skulle aldrig göra någonting sånt. Om Nikolaj är oskyldig, då har han allt att vinna på att ge sig till känna. Ja, jag vet inte var han är någonstans. Hörru du, det är vår förbannade plikt. Att ge polisen de upplysningar de vill ha. Och om det gällde Tony, skulle du säga likadant då? Vore han mordmisstänkt, då skulle jag göra det. För det här, det handlar om moral. Som när du anmälde Robert. Fast jag bad dig låta bli. Tänk att ibland blir jag så vansinnigt trött på din moral. För det är allting svart eller vitt. Men det finns en gråskala också, däremellan. Ja, det ska gudarna veta att jag blev varse sen jag träffade dig. Ibland måste man göra avkall på sin plikt, för andra människors skull. Men att ditt samvete ska vara rent, det är alltid det viktigaste. Här handlar det om 2 mord! Ja, för dig gör det det. För mig handlar det om mitt barnbarn. Polisen, tack. Självklart kommer vi att erkänna dig som upphovsman. Nu när vi vet hur det hela gick till. Vi köpte dig i god tro. Jag vet, Gustav sa det. Tråkigt att det blev så här, men nu har det ordnat upp sig. Och för din del så kan det ju inte göra någon skillnad om det är Remmelein eller Dahlén som äger det. Det är ju här jag jobbar. Vi kommer att satsa 100% på din uppfinning. Och jag garanterar att du kommer bli nöjd med ersättningen.
Mikael! Hej. Hej. Är du här? Ja, jag har pratat med Jesper Haglund om patentet. Jag tror nog att vi får behålla det. Jaha. Har du hört något från Peter? Nej, han har nog sökt upp Beatrice. Det är nog bara en tidsfråga innan hon får reda på att det var vi som hämtade hit honom. Ses vi ikväll? Nej, jag måste jobba. Ombord ikväll igen? Ja, Karin vill att jag ska fortsätta ett tag till. Karin? Kapten Bergström. Ja, ska du fortsätta länge med det? Det är upp till henne. Jag ringer dig ikväll. Hej. Mikael. Jag var övertygad om att du hade drunknat. Alltså, det är ju inte klok. Men att du kommer hit. Här känner ju alla igen dig. Ingen har sett mig. Och alla tror att jag är död. Så utredningen är nedlagd. De har varit här och förhört mig. Och... Du har inte sagt något. Det är väl klart jag inte har. Micke, jag behöver din hjälp. Jag kan inte komma åt några pengar. Kan du hämta hit Kalinkas kassa, tror du? Och så måste jag ha en mobiltelefon. Jag måste på något sätt få tag på en dator. Kan du låna någon bärbar, tror du? Ja, jag kan försöka. Jag har jävligt bråttom. Jag måste avföra avgång. Vad tänker du göra? Jag ska fortsätta vara död. Tjena. Hej. Ska du upp? Ja. Du har en bärbar dator, va? Ja. Kan jag få låna den en stund? Ja, visst. Jag håller på att ladda ner ett program. Men jag kan komma förbi med den sen. Ja, alltså, nej. Nu har jag lite bråttom. Det tar någon halvtimme. Du, jag frågar någon annan istället. Okej. Bengtsson, vad blir du av? Jag skulle vilja tala med dig. Vi tror att Nikolaj Remlund lever. Ja, vi fick ett tips per telefon. Vem? Ja, det får jag inte säga. Men vi bedömer det som mycket trovärdigt. Visste den personen var han befann sig? Nej, men vi anar att han kommer söka sig hit eftersom det här han har sina vänner. Jag skulle behöva ha din hjälp med att informera personalen. Självklart. Hej. Ja, hej. Det är jag som är Jesper. Jag är deras biologiska son. Jaha, ja. Där ser man. Får man slå sig ner? Vi har lite att göra. Det ska hållas ett obligatoriskt möte här om en stund. Varför då? Ja, det får du reda på då. Ja, jag går och informerar kapten. Bra. Hoppas vi ses någon mer gång. Ja. Han verkar trevlig. Är du kvar ombord? Stör jag? Inte ett dugg. Ja, jag tänkte ta ledigt och åka med. Om jag inte är i vägen förstås. Du vet att du inte är. Jag kommer att jobba hela tiden. Ja, jag förstår det. Jag såg er förut. Ja, det är ju din uppdragsgivare. Jaha. Ja, samarbetet verkar ju fungera bra. Ja. Jag måste gå nu. Ja, vad säger du om en middag ikväll? Om du vill.
Jag fick låna Margaretas till slut. Guld. Ja. Tänker du skaffa ny identitet? Alltså jag vet att jag har sagt det här förut, men... Vore det inte bäst att säga som det är? Hur är det då? Kan du förklara det? Nej, men... All tillgänglig personal kallas omgående till ett obligatoriskt möte i mässen. Koko saatavilla oleva henkilökunta kutsutaan välittömästi mässin pakolliseen kokoukseen. Klarar du så länge? Ja, visst. Ja, tack för att ni kom allihop. Kan vi lyssna på mig? Ja, en del av er har jag träffat förut. Men för er som inte känner mig så heter jag Ulf Svärd och är kommissarie vid våldsroten. Ni har tidigare informerats om att er medarbetare Nikolaj Remlund förolyckats när han hoppade över bord och förmodades ha drunknat. Vi har nu fått upplysningar som tyder på att Remlund med största sannolikhet lever. Ja, det här tvingar oss att redogöra för uppgifter som vi tidigare valt att inte offentliggöra. Remlund är misstänkt för 2 mord och är sedan 2 timmar tillbaka häktad i sin utevaro. Detta innebär att all personal ombord har anmälningsplikt om Remlund skulle kontakta er. Eller om ni på annat sätt skulle ha upplysning om var han kan befinna sig. Skyddande av brottsling är ett allvarligt brott. Och det leder till åtal och naturligtvis avsked. Jag är övertygad om att jag kan räkna med ert samarbete. Det var inte du som skulle ha datorn, eller hur? Jo, det var det. Visste du att han lever? Nej. Tänk på vad du gör. Nikolaj? Vad gäller det mötet i mässen då? Dig. Du är häktad i din frånvaro. Personalen har anmälningsplikt om de ser dig. Du kan inte stanna här. Jag sticker nu. Jag blev klar snabbare än jag trodde. Tack, vad bra. Men det behövs inte. Jag fick låna Margaretas, men tack ändå. Har du börjat röka? Nej. Ja, jag feströker lite ibland. Fan, Micke! Han är här ombord. I Mickes ut. Vakter omedelbart till personalkorridoren, det är korta. Jag upprepar, vakter omedelbart till personalkorridoren, det är korta. Var är han? Vem? Sluta spela dum. Skyddad av brottsling. Vet du vad det är för straff för det? Du väntar där ute. Tro inte att du kommer undan med det. Jag som äntligen trodde att det var över. Jag förstår inte hur han kunde klara sig i det där kalla vattnet. Nej. Vissa har mer tur än vad de förtjänar. Men den turen kommer snart att ta slut. Polisen kommer att hitta honom när som helst. Jag hoppas de hittar honom innan vi lägger ut. Jag har tänkt på det här. Jag förstår inte logiken. Först utsätter han mig för alla möjliga slags hot. Sen försöker han hjälpa mig genom att ta livet av Bengt. Vad är det han vill egentligen? Sist jag pratade med honom verkar han helt ur balans. Han anklagar mig för att ha mördat Bengt och sen för att jag försökte sätta dit honom för.
Du behöver inte vara orolig. Ingen kommer att tro honom ändå. Vad då tror honom? Han kan inte bevisa att det var du. Vad menar du? Tror du att det var jag? Nej. Du kan ta det lugnt. Nikolaj flydde med mordvapnet. Det är honom polisen vill få fast. Du lånade en dator av styrman Lager. Skulle du med den till? Jo, jag skulle leta efter ett recept. Ett recept på en ny maträtt. Till Kalinka. En kycklingrätt. Kottvis satsivi. Med valnötssås. Ja. Hittar du den? Nej, jag hann inte. Jesper kom precis när jag skulle sätta mig med datorn. Och så har du börjat röka. Jag gör det ibland när det känns lite jobbigt. Och det gör det nu, förstår jag. Allvarligt talat, Sandell, nu tycker jag att det är dags för att börja prata sanning. Var är Nikolaj? Jag har ingen aning. Jag fick ju precis veta att han lever. Hur vet ni att han är på Freja? Du är alltså medveten om vad du riskerar. Vi måste gå av nu. De ska lägga ut. Vi har sökt igenom hela fartyget. Han kan omöjligt vara kvar. Ja, du ska inte inbilla dig att jag är färdig med dig. Ja, jag har inte tid nu. Om inte du vill lyssna på mig här så tänker jag ta det över högtalarsystemet. Jag har ingen ursäkt, jag vet det. Men jag rökte ju inte på för att göra dig illa. Det har varit så himla mycket nu med allting. Joker har varit helt deprimerad och jag har inte fått stötta honom som jag har velat. Och Nikolaj, jag menar, först tror jag att han är död och sen får jag höra att han lever. Och igår så... Jag kände bara att jag ville glömma allting för en kort stund och sen kände jag mig lite ensam. Ja, om du ska röka på så fort det blir lite jobbigt, då kan får du jag prata färdigt först? Jag har varit så himla rädd. För allting ska bli. För ju mer jag tycker om dig, desto räddare blir jag ju. Jag är så himla orolig för att du helt plötsligt bara ska försvinna ifrån mig. Men jag finns ju här. Igår var mitt första återfall och jag lovar. Jag vill ju inte börja igen när det blev som det blev sist. Men om jag ska klara det här själv... Vad gör du här? Du har väl ingen som helst anledning att vara här nere? Nej, det kanske man kan tycka i en första anblick. Men jag ser mig omkring lite. Jaha, vad är det där för något? Det här är viktigt, Torbjörn. Förmodligen större än du kan förstå. Du är bara här för att sabba för mig. Precis som du gjorde med Mattias när han fick din intendenttjänst. Det där har du fått om bakfoten. Jag vill att du går härifrån nu. Jag är inte klar än. Nej, just därför. Du kan inte tvinga mig härifrån. Ett ögonblick. Hej. Hej.
Ja, alltså ursäkta om jag stör. Nej, det är helt okej. Anja skulle precis gå. Jaha, ja. Vi ses sen. Alltså, jag behöver din hjälp. Alltså. Uno springer omkring nere i taxfrilaget och vägrar gå därifrån. Okej. Uno! Uno, vad gör du här nere? Nej, men det här var väl ändå överdrivande hela en smula, va? Ja, men du lyssnar inte på mig. Jag förstår om du blir besviken för att du inte fick den här tjänsten, men det hjälper ju inte att sabba för Joker. Men det här handlar inte om Torbjörn. Om jag säger att det här är viktigt så måste ni väl tro på mig. Ja, det vore enklare om du sa vad det gäller. Det kan jag inte. Inte än. Ja, då måste jag be dig gå härifrån. Om ni bara låter mig få sköta det här i fred så kommer du förstå så småningom. Kom nu. Som anställd så har jag rätt att befinna mig var som helst på det här fartyget. Ja, överallt utom just här i taxfrilagret. Från och med nu. Ni kommer att ångra att ni behandlar mig på det här viset. Har ni hittat honom än? Nej, inte än. Men han kan inte hållas undan hur länge som helst. Vi söker igenom hela fartyget. Jag har ju egentligen aldrig hälsat. Alexandra Remmer. Ja, jag vet. Karin Bergström. Jag vill bara säga att jag vet vad du har gått igenom. Mikael Henriksson som arbetar för dig, det är min pojkvän. Jag trodde han hade tystnadsplikt. Ja, det är bara mig han har berättat för. Jag förstår att du har haft det svårt. Men det är ju bra om han kan hjälpa dig. Är han ombord? Jag skulle gärna vilja prata med honom. Ja, ni möttes ju tidigare idag i korridoren. Jag visste inte ens att han var här. Kan du hälsa Mikael att jag gärna vill prata med honom så fort som möjligt? Nej, så din kille. Han fick nästan släpa bort honom från taxfree. Men ni som var så goda vänner förut. Ja, men för honom är det viktigare att jäkla så förstöra för mig än att behålla jobbet. Hej. Var har du Mike? Han är upptagen. Ett uppdrag för kapten Bergström. Jag trodde han hade slutat jobba. Ja, det är tydligen ett undantag. Det är någonting som inte stämmer. Jag såg dem tillsammans förut i hyttkorridoren och sen när jag pratar med henne nu då säger hon att hon har inte träffat honom idag. Det är konstigt. Mm. Och Mikael, han har aldrig engagerat så här tidigare i en klient. Mamma, Mikael avgudar ju dig. Då är vi klara. Då kan du resa dig försiktigt. So what happens next? Do you have any plans for today? Yes, I am seeing a friend of mine. We'll have to wait for the test results. Just say what's on your mind. You hope the test will show that you're not my mother. No, no, no. You love Joe. You'd rather see him as your son. Jo, jag vill bara säga det att jag förstår att ni gjorde den här anmälan. Och den här Joe Gardner, han förstärkte väl misstankarna. Så jag föreslår att vi drar ett streck över det här missförståndet och går vidare. Jag tänker inte dra tillbaka anmälan. Ja, men vi vet ju bägge två att det var den här Gardner som sålde ritningarna. Jag vill att polisen fortsätter sin utredning. Ditt misstag med oljeutsläppet just under förhandlingarna med Dönerlein kom väldigt lämpligt för Remmelein. Hör du, vem fan tror du att du är egentligen?
Här anklagar du mig för stöld och sabotage. Jag har ställt upp helhjärtat för Alliance i alla år. Och det är mer än vad du har gjort. Och Reidar, jag skulle skämmas för det. Med tanke på hur det här samtalet har utvecklat sig så finner jag det omöjligt att ha dig kvar inom företaget. Du är uppsagd med omedelbar verkan. Och skulle utredningen visa att du är oskyldig så är du välkommen att söka din tjänst igen. She can't stand me. Did you really think that she would welcome you with open arms? She doesn't even want to see me. For a whole year, she's been convinced that Joe was her son. She trusted him, she even got my father to adopt him. And then it turned out that he has been lying all the time. And a new son appears, who's supposed to replace him all of a sudden. I think you ought to go back to the States. Leave her alone for a while. She will contact you when she's ready to. Sure. How? You'll give her your address? Well, I give you some money. Right now, everything is so infected. You have to let Beatrice get used to the situation. It will take time. Yeah, I guess you'd prefer that it did. Come on, you're sitting here in your fancy office, playing around with all the money day in and day out. One human being, more or less, makes no big difference. For the first time in years, no, actually, for the first time ever, I feel I've got something worth fighting for. Alltså, där kommer jag med en utsträckt hand för att visa att jag kan överse med hennes beteende. Jag tycker det var hon som skulle ha bett mig om ursäkt. Och så hon mag och ge mig spark. Ja, men det måste ju vara ett missförstånd. Jag ska prata med henne. Nej, inte så noga jag. Jag har ändå funderat på att pensionera mig. Men på det här sättet och efter alla dessa år. Förlåt mig, Beatrice. Här kommer jag att ösa mina problem över dig. Hur mår du egentligen? Vi var och tog ett moderskapstest idag. Jag vet inte om jag gjorde mig av med alla mina känslor på. Jag kan inte känna någonting för honom. Ja, men det är väl inte så underligt. Här kommer in en vilt främmande människa i ditt liv som bedrar dig och det grövsta. Och nu kommer en annan som ska ta hans plats. Det kommer att ta tid, Beatrice. Och även om han är din riktiga son så måste du tillåta dig att känna som du gör. Jag saknar honom. Gustav. Jag vägrar att låta det här komma emellan oss. Jag är beredd att sälja tillbaka patentet till Dahléns. Jag gör vad du vill. Huvudsaken är att du ser till så att Jesper får sina pengar. Vad är det som har hänt? Jag har fått sparken. Va? Varför det? Därför jag är gift med dig. Nej, men det var det dummaste. Ja, jag orkar inte bry mig. Nej, jag åker tillbaka till Tony Köpenhamn. Där kan jag åtminstone göra någon nytta förhoppningsvis. Men varför kom han till Sverige överhuvudtaget? Vet du inte det? Alexandra Remmer tog hit honom för att öva utpressning mot Joe Gardner. Det var därför han sålde Haglunds uppfinning till Remmerlein. Det kan inte vara sant. Vet du var han är? Ja, han sitter väl på någon bar någonstans. Allvarligt talat, är det inte bättre att han åker tillbaka till USA? Jag menar, vad ska han göra här? Han har ingen utbildning, han kan inte språket, han känner ingen. Jag menar, så beter han sig som en... Jag kan inte fatta några beslut förrän vi har fått provsvaren. Ja, vad gör du om du verkligen är han? Ja, då får jag väl försöka lära känna honom till att börja med. Ja, så kan han berätta om sina år i rännstenen. Det är inte bara hans fel att han har blivit som han har blivit. Ja, men det är väl att göra lite väl enkelt.
Man kan väl inte skylla allt på omständigheterna. Vi får avvakta provsvaren. Jag träffade Gustav. Varför har du avskedat honom? Därför att han är gift med Katarina Remmer. Ja, och Dahléns betalar fortfarande hundratusentals kronor för saneringen av oljeutsläppet som han gjorde. Det var ett misstag. Det kom väldigt lämpligt. Det var det som fick Dörnerlein att välja Remmer som samarbetspartner. Det berodde väl snarare på din miljöskandal i Frankrike. Gustav har alltid varit lojal mot Dahléns. Om jag inte har ditt förtroende att sköta företaget så kan jag lika gärna åka hem till Frankrike. Oh, det var inte så jag menade, och det vet du. Om jag ska leda Dahléns så gör jag det på mina villkor. Går du inte vad folk säger till dig? Du får inte vara här. Du har fått taxfri lagerförbud. Ska det vara nödvändigt att sätta upp en skylt så du ska haja? Släpp mig! Ja, om du går härifrån! Du har förstört allting. Om du bara hade låtit mig få göra det här. Tror du verkligen att du får tillbaks intendenstjänsten om du beter dig så här? Det handlar inte om min tjänst. Nej, men om min tjänst som butikschef. Jag fattar inte varför man någonsin har varit vän med dig. Det är du inte ensam om. Hej. Hej. Jag är ledsen att jag är lite sen, men det är rot på tiden. Har de hittat Nikolaj? Nej, polisen tror att han lyckades ta sig i land i Stockholm. Ja, ska vi gå? Jag pratade med Karin förut. Jaha. Ja, hon påstår att ni två inte har träffats idag. Jaså? Det är ju märkligt. Ja. Jag förstår att du och jag har inga skyldigheter mot varandra och så, men jag skulle gärna vilja veta hur det ligger till. Så nu vet jag inte vad du inbillar dig, men det är ingenting mellan mig och kapten Bergström. Nej, men det har jag väl inte sagt. Men är det inte det du menar? Jag tycker det är konstigt att hon ljuger, helt enkelt. Tycker inte du det? Det händer ibland att mina klienter inbillar sig en hel del. Det har inte känts så med henne. Det kan ju hända, ja. Kanske jag misstagit mig. Det enda jag kan säga säkert är att i så fall är det inte besvarat. Det är inte utan att känna mig lite smickrad. Jag trodde svartsjuka var min specialitet. Vi hälsar alla av våra resenärer välkomna till Åbo. Landstigningen sker från SF. Hela Frejas besättning hoppas att ni har en annan. Bengtssons vakter är överallt. Hur ska du kunna komma av? Jag ordnat det. Ja, och sen då? Det löser sig. Jag är ledsen att jag inte kunde hjälpa dig mer. Det är jag som skulle ledsen för att jag utsätter dig för det här. Du, vad ska jag göra med restaurangen? Jag ordnat med en överlåtelse. Från nu så är hon din. Nej, men jag... Du hör väl av dig? Det är så mycket jag vill säga. Jag tycker väldigt mycket om dig. Men vad jag än gör så blir det problem. Jag kollar den där blå bilen. Vad jag vill säga är att det var aldrig min mening att göra det illa.